Hej, välkommen till Inspirationsfamiljen. Idag är det augustis trädgårdsvandring. Och vi tänker att vi tar och börjar här, med hortensierna här. Men ni måste stanna till slutet, för nu börjar vi bli klara med Lilla Grekland. Och för er som inte vet vad Lilla Grekland är för någonting, så måste ni stanna kvar, för det är något riktigt otroligt häftigt är det faktiskt. Så stanna kvar. Men som sagt, vi tar och börjar här vid våra hortensier. Det här är en VIP-hortensia. Och här har vi Annabelle. Jag har pratat om den i våra andra videor, om inte ni har sett dem, kanske inte ni har sett. Men det är såna här jättestora klasar som är en av Mikaels favoriter. Och jag tycker de är väldigt fina också. Men vi kan ju ta och börja. Här är ju ingången in till våran trädgård för er som inte varit med förut. Och då möts man av våra helt otroligt fina Annabelle häck. Eller början till häck är det i alla fall. Och den är ju som finast just nu. Du kan ju ignorera det i början här, för det är väldigt torrt hos oss. Jag vet inte om det är hos er med, men det börjar att vissna i våra trädgårdar. Tyvärr. Men tänkte att vi måste ju göra en trädgårdsvandring nu innan det börjar vissna helt. För nu ska det tydligen regna en vecka också. Så att men nu kör vi på i alla fall. Och här har vi våra fina cedon. De är också jättefina. Men den börjar dela sig i mitten lite nu. Men den börjar att slå ut här nu. Så den är jättefin. Och klimatisen har börjat blomma en gång till i år. Och jag tror att det är en Jackman klimatis. Om jag inte minns helt fel. Men den sitter på en jättekonstig ställe. Så jag vet egentligen inte varför den klarar att leva där riktigt. Men den trivs uppenbarligen. Här har vi våran vägg. Nu ser ni ju inte bakom här. Och det var det som helt var tanken från början. När vi gjorde den här. För man såg rakt ner i våran trädgård. I hela vägen ner. Man kunde bara så titta in. Ja, där var trädgården slut. Men så är det inte längre nu. För nu ser man ju här är det faktiskt ett rum som är väldigt fint. Och det är en annan sorts hortensia. Och det är en lite lime det här. Och det är ju nästan, nu i augusti är det ju hortensiernas prime kan man ju säga. Det är då de är som finast tycker jag. Och den här är ju lite lime-rosa-aktig. Och de tycker jag är väldigt fina. Tillsammans med våran lilla kissepojk här. Statyn, eller fontänen som är en liten pojk som kissar. Den är väldigt gullig. Påminner om någon. Vår humlevägg här. Den är jättefin. Den är helt otrolig. Den var ingenting i våras till att bli så här stor. Den täcker liksom allting här. Och om ni skulle vilja se hur vi gjorde den här klätterväggen som vi har gjort här för våran humle här, så kan ni ta och titta på den videon där uppe. Så titta på den efter videon. Kan ni klicka på den länken där. Nu tar vi och går vidare. Oj, nu håller jag på att ramla. Så. Och nu kommer vi in här, så har jag klippt våran, nu tappar jag helt vad den heter, norsk brudspirea heter det, en spirea. Jag vill gärna klippa, den här blir så här himla stor, den går nästan ut hit, så man får liksom gå så här. Så direkt efter den har blommat så brukar jag klippa till det så att formklipper. Om ni ser här, det här jag har beskurit här, om vi kan komma lite närmare, så ser man här, börjar den att täta till, kommer det nya skott här på alla här jag har klippt. Så nu nu förgrenar den sig och blir ännu tätare och finare. Så det är som fluffiga klot. Och det är även ett lite mindre där borta då. Och sen har vi en jättefin kaprifol här som luktar så otroligt gott. Tyvärr så sitter vi inte här så ofta nu. Det var mer våran vårplats detta. Så att man känner ju inte den här lukten som är helt otrolig när vi väl sitter där. Men den är väldigt fin. Kan verkligen ta och rekommendera den här sorten. Nu kommer jag inte ihåg vad den heter, men det har jag faktiskt på en lapp här för er som vill veta vad den heter, den här sorten. Den heter American Beauty. En blomstrig kaprifol. Den är riktigt fin. Vi kan kolla på en väldigt fin färg på den också. Och sen har vi våran ligusterhäck. Den har jag också beskurit en gång i år. Så det har redan börjat att komma upp lite nya skott här. Jag ska nog ta och kanske gå över en gång till nu innan det börjar att bli lite kallare. Så att den är fin över vintern, tänkte jag. Nu tar vi och kollar på dammen först här. Det här är ett väldigt häftigt gräs. För er som har dammar så är det här riktigt häftigt gräs. Det är ett paraplygräs.
Om ni filmar lite närmare så ser ni att det ser ut som paraply nu. Det är ingen perenn växt, utan den här måste jag ta in varje vinter. Jag har den inne i vardagsrummet. Det ser ut som en jättestor palm. Och så på våren när det är alltså risken för frost är över, så ställer jag ner den rakt ner i dammen. Det blir en så här häftigt stor, det är riktigt cool är den. Och i år tog jag faktiskt första gången och tog frön från den och drev upp, och det blev så här små bebissticklingar. Det var riktigt roligt. Och sen ser ni runt omkring här så har det blivit lite grönare, och det är olika hortensier här. Och så har vi lite hosta, lite daggkåpa. Det har en japansk lönn där borta också som är väldigt fin. Och för er som såg rundvandringen i juni så var ju de här träden lite högre. Jag hade en blodhassel där. Ni ser, den har börjat ändra färg nu. Den är ju grön nu, men den var ju helt blodröd i juni. Och det trädet där uppe, det mår inte så bra just nu för att det är så himla torrt här. Därför ser det så himla tråkigt. Det är samma med de träden bakom där. Jättetorrt är det. Det är görtråkigt. Det är som att hösten är på väg alldeles för tidigt. Men här börjar min lilla pelargonsamling börjar redan här. Jag älskar ju pelargoner för er som inte har sett det. Vi ska komma till min pelargontrappa sen. Vi har minst 100-110 olika sorters pelargoner och de blommar otroligt nu. Så stanna kvar lite senare i videon så ska ni få se hur otroligt fina de är just nu. Nu tar vi och går in här. Smiter in här i våran lilla allé. Nu ska vi kolla på ett projekt som jag gjorde för ett tag sedan. Det finns en video att kolla på det här. Och det är våran rundel här. Inte min parkering är det inte. Det är min plantering som jag har gjort i tårtfat. Det ser ut som en tårta. Om man tittar lite närmare, Mikael går ner och kollar. Så har jag gjort i 3 tårtvåningar här. Och det är olika perenner. Det här är en karex. Och det här är olika näver. Och det här är veronika. Och sen har vi sommarljus som inte är perenn här också. Och så är det murbinka. Och så har jag 2 rosor på varsin sida här. Och den tror jag kommer bli väldigt fin om, kanske inte nästa år, men om 2 år, alltså på år 3, så tror jag att den här kommer bli görsnygg. Det kommer bli som en stor bulle, eller det är vad jag hoppas i alla fall. Vi kanske ska kolla på något som är riktigt fint. Nej, vänta lite nu. Jag måste ju komma på att om ni vill se hur vi gjorde den här, då ska ni ju ta och klicka på den länken där uppe. För där visar jag precis hur jag har gjort den här steg för steg, hela den här planteringen. Och den är lärorik, hoppas jag. För jag tyckte det själv i alla fall. Så klicka på den. Här ska ni få se. Våra blomlådor. Gigantiska, eller hur? De är helt otroliga. Det här är från frö, allting. Det är kaskadpelargoner här nere. Sen är det en snötörel här. Och så har vi en begonia som är här i. Och sen är det, där är palettbladen. Som tyvärr inte tog sig i den lådan så bra. De är där, men inte så mycket. Men ni kan se här, det är som nivåer. Mikael kan se här. Det börjar liksom här. Så går det upp till andra laget här. Så går det uppåt med begonierna och så palettblad. Så det blir som en... Blomlådorna är egentligen inte så stora. Men planteringen gör att de ser helt gigantiska ut. Och här är en sötpotatis som faktiskt kunde ha kvittat. Den kommer jag inte sätta nästa år, kan jag lova. Men annars är jag väldigt nöjd med våra blomlådor här. Och skulle du vilja se hur jag gjorde, eller rättare sagt inte hur jag gjorde dem, utan hur vi gjorde våra fina blomlådor som är här under någonstans, så kan du ta och titta på den videon där uppe. Så titta på den efter nu, inte nu, utan vänta till efter videon är slut. Nu kan vi ta och kolla vidare här borta. I år har ju faktiskt bambun tagit igen sig. För förra året, tror jag det var, så var de alla bambus som jag såg, de var nästan gula. Hade du problem med dina bambus förra året, eller antingen förra eller förra året, så såg alla på plantskolorna och alla mina bambus som jag har, de var gula. De var jättetrött, ut som de skulle hålla på att dö. Men i år har de tagit, det verkar som. Du får gärna ta och kommentera här nere om du gjorde något speciellt för att få dem att bli fina igen. Jag gjorde faktiskt inte någonting, utan den var bara fin i år. Och här har vi nu tappar jag vad den heter. Eldton heter den. Den får gula fina bär och helt otroligt fina gula, det är vita blommor på sommaren. Så blir det såna här fina bär sen. Taggiga är de, men jättefina. Fick jag av Jonas nu när jag fyllde år. Och här har vi min ginkgo som jag inte har vågat att plantera i rabatten än.
Det är en, vad ska man säga, en zonknäckare är det. Om ni inte vet vad zonknäckare är så kan ni ta och kolla på den videon där uppe, så förklarar jag för er vad zonknäckare är för någonting. Och det är när man testar lite växter som egentligen inte ska trivas här. Om ni vill titta på den videon, som sagt, så kommer jag förklara precis vad det är. Men den här hade jag tänkt att plantera ner i rabatten. Men den här är en zon lägre än vad vi har här egentligen, så jag har inte vågat än. Men i år har den blivit ganska kraftig, så jag kommer nog kanske nästa år att plantera ut det. Jag vet inte om jag vågar det i år, kanske. Vi får se. Då tar vi och går vidare. Och här har vi en rysk kornell. Den är så häftig med de här varierade bladen, och den blev blivit ganska stor i år. Den har varit som en liten buske i 2 år, så här lite, det har inte hänt någonting, men i år bara liksom pang, så blev det liksom, då blev den snygg helt plötsligt bara. Okej, vi kan ta våran vagnsplantering här nu. Här är ju våran höstsilverax, och det är på den som jag ska ta och rekommendera för er i det här dagens trädgårdsrundvandring. Så är det den här höstsilverax brunett, heter den. Den är så här riktigt mörkt burgundyblad, och så får den som silvervita vippor, och den luktar så otroligt gott när den blommar. Den blommar sent på hösten, och den luktar, jag tycker den luktar smultron nästan, så att varje gång vi kommer hem så känner man det luktar smultron, det luktar helt underbart. Så det är en riktigt bra höstperennväxt, den kan jag verkligen rekommendera. Väldigt tålig också. Och här har vi lite mer hortensier. Jag gillar hortensier, kanske ni inte har missat. Och här har vi någonting som har börjat bli väldigt häftig i bladen. Och det är min katsura. Det får nästan som lysande blad nu när den börjar skifta till höstskruden. Lite tidigt kan jag tycka, men det verkar som att det börjar göra det på många saker i år, tyvärr. Ända sig till höstfärger tidigt. Men det var väldigt snygg färg på bladen, tycker jag. Kan vi ta och kolla på våran fontän här. Det här är en stor favorit. Våran gjutjärnsfontän. Den är vi väldigt nöjda med. När vi sitter här på kvällarna inför hästhagen här. Och så lyssna på den, väldigt rogivande. Den gillar vi mycket. Och nu är det ett av våra stora projekt i år. Är faktiskt våran veranda. Den här fina. Som vi har gjort från grunden. Vi rev hela verandan, eller ja, rev hela, men taket var kvar. Och sen så har vi gjort all snickarglädje och allting på, sågat ut allting här. Tycker den blev så otroligt fin. Det blev sånt lyft på huset. Det blev som en juvel. Riktigt bra. Vad tycker du? Om du tycker att den blir fin så får du jättegärna ta och kommentera här nere vad du tycker. Jag är otroligt nöjd med den. Och skulle ni vilja se hur vi gjorde den här videon så kan jag ta och länka den i beskrivningen, och även de andra videorna som jag sa förut kommer finnas i beskrivningen. Ni kan klicka på de länkarna där. Men den kommer även att finnas där uppe, och titta på den uppe i hörnet där, så kan ni ta och titta hur vi gjorde våran fina veranda. Nu ska vi ta och gå och kolla på vi kan ta på den stora rabatten vid parkeringen först. Det som är det första man ser när man kommer hem till oss. Och det här är en rabatt som jag har anlagt på vårt grus. Alltså marknivån var samma som parkeringen här. Så vi har gjort såna här plåtar och gjort en upphöjd bädd här, och den är ungefär 40 cm hög ungefär. Sen så har vi lastat i massa hästgödsel, jord och löv. Allt gjorde vi 1 år. Och nu är det femte året tror jag det är, så är den grym jord. Alltså allt växer så det blir helt gigantiskt. Vi ser det är jättestort här. Nu har den här, nu har jag tappat på vad den heter. Den här växten som jag inte kommer på vad den heter. Om du kommer ihåg vad den heter, om du vet vad den heter, så får du jättegärna kommentera det. För nu har jag tappat helt vad den heter. Den får sådana här vita, de hänger så här. De är väldigt fina. Men nu tappar jag helt vad de heter. Så kommentera jättegärna det där nere så kan hjälpa mig att komma på vad det är för någonting.
Men det här är en rabatt som bygger på höjden härifrån och upp så. Här har vi haft stormhatt, vi har bolltistel, vi har haft riddarsporrar, dagljus, echinacea, vad heter det nu på svenska? Solhatt heter det, de rosa här. Och här har vi violruta och lite annat. Sen har jag kantnepeta, runt hela allt detta är kantnepeta. Och de har ju blommat över redan tyvärr, men det är en riktigt fin rabatt som är väldigt fin. I juni-juli är den som finast faktiskt, men nu börjar den att se lite tråkig ut tyvärr. Och här är en väldigt fin Calliope pelargon. Det här är en riktig höjdare för er som vill ha pelargoner ute under öppen himmel. Det har regnat och det har blåst och den är görfin verkligen. Den är tät och fin i bladen. Väldigt mörk och fin färg. Riktigt fin. Den här kommer nästa år vara nere i lilla Grekland som vi snart ska gå till. Så stanna kvar. Men först ska vi gå och titta på alla pelargoner i växthuset och på altanen. Så nu tar vi och går vidare och kollar på dem. Och på vägen dit kan vi ta och kolla på en uppdatering av min teträdgård. Nu har vi stolar här som vi ska ha i lilla Grekland som står lite i vägen. Men Mikael kanske kan filma så man ser ändå. Och det är alla mina mynta som jag har till mina teer som jag har här. Det finns också en film om det. Men jag tror inte jag kan länka mer videor här uppe nu. Kan jag göra det så gör jag det. Annars så finns det i beskrivningen. Men det här har jag nyttjat jättemycket nu i sommar. Så är himla gott på morgonen att kunna gå ut och ta några blad och göra sitt egna te. Det är görgott. Det var riktigt roligt att göra. Jag har använt det väldigt mycket mer än vad jag trodde faktiskt. Nu kan vi ta och titta in i vårat växthus här. Här blommar det inte så mycket faktiskt. Här har jag lite pelargoner. Lite mer sådana pelargoner som är lite känsliga för att stå ute. Här är de nyaste tillskotten som jag inte har ställt ut än. De är inte avhärdade för sol. De har stått i ett växthus hela sommaren. Men här har vi lite fina pelargoner som blommar. Och om vi tittar upp i taket ser ni våra vindruvor. De börjar mogna till sig nu. Men det är ett tag kvar för de var ganska sura när vi smakade på dem här om dagen. Tanken är då att vi ska sätta armeringsmattor i hela taket här då så att det ska bli som på den sidan här. Det ska vara på insidan som man hänger bara ner klasar, det hänger ner så här. Så ska man kunna sitta här och plocka sina vindruvor och lite gott vin till eller vad man nu vill göra för någonting. Nu tar vi och kollar på mina pelargoner här som faktiskt blommar. Vi kan börja här på bordet här. Har vi några pelargoner som inte är namnade, men vita om de konstigt anledning. De ser lite vissna ut väldigt lätt tycker jag. Men om man tittar på den rosa så de blommorna som är vissnade, man ser inte dem lika lätt. Så att vita pelargoner är kanske inte riktigt min favorit. Men ta och kolla här uppe. Ser vi våra fina pelargontrappa här. Som är ja, vad kan detta vara? En 70 stycken kanske, nej 60 stycken kanske det är något sånt. Jag vet inte ens om det är så många, men alla här är det är ingen här som är lik den andra utan alla är olika sorter detta. Och ni kan se vi kanske kan filma lite närmare på, man kan se på olika blad kan man se det är jättemycket olika blad. Det finns stjärnpelargon, alltså med bladet ser ut som stjärnor, blommor ser ut som stjärnor. Det finns lite mer markerade blad, det finns lite större blad markerade med sån här hästskomarkering. Det finns de som har mycket större blad och det finns så himla mycket. Det finns fyllda pelargoner, det finns lösa pelargoner. Den här pelargonsorten det är en sån här sort som trivs lite bättre. De tål regnet lite bättre, de är såna här öppna. Och ni kan se så de här, ser ni hur fula de har blivit? Det här har de blivit bara för att det har kommit regn. Allt regnet samlas här och så börjar de att ruttna. Så att de är inte lika bra uppe i himmel som om man ser på de här. De här tål det mycket bättre. Det finns lite olika sorter som ser ut så. Och den här färgen är väldigt fin. Det är nog en av mina favoriter, rosa sorter tror jag. Det finns även en där borta som är väldigt fin. Den har liksom lite mörkare blad och så lite ljusare rosa. Jättefin. Och sen har det en här som har helt annorlunda blad. Som ni kanske märker så gillar jag pelargoner väldigt mycket. Jag har inte gjort någon video på alla mina pelargoner men vi får se, kanske att jag kan göra det någon gång om pelargoner.
när jag har skrivit upp alla sorter jag har, för det är som sagt väldigt många. Och här är ännu fler. Har vi lite mer, lite större. Här har vi en som blommar väldigt vackert. Och så har vi våra fikonträd här, mitt i allting. Och vad är det mer? Här har vi lagerblad. Ja, lite olivträd har vi här också. Och sen gjorde jag vi kan gå runt, jag ska visa en sak som jag testade att göra. Ska se om det klarar sig i kruka till nästa år. Och det här är en hosta som sägs vara en av världens största, får görstora blad. Och den heter Empress Wu. Mikael kanske kan zooma in och så ser ni. Den här blir riktigt stor. Det här är en otroligt stor funkia. Eller hosta heter den ju på latin. Den blir ungefär 100-120 cm i diameter på höjd. Den blir alltså jättestora. Så att min tanke är att den här ska fylla liksom hela det här och förhoppningsvis lite till så det ser ut som stora klot är min tanke. Och jag hoppas verkligen att det blir det, för det hade varit så himla snyggt ihop med de här avkapade bensinfaten här. Det kommer bli riktigt snyggt tror jag. Hoppas det i alla fall. Och här har vi en pelargontrappa till. Och sen är det lite hortensia framför här med. Men här har jag lite mer röda sorter, för jag tyckte det skar sig lite när jag hade dem ihop med de rosa där borta. Så att det fick bli en trappa till där jag hade lite röda sorter här. Men som ni ser så kanske ni förstår att jag gillar de rosa lite mer, för det har jag mycket mer. Tyvärr tycker Mikael, men här har vi ett litet hopkok av sticklingar. Jag tar ju en del sticklingar på pelargoner, för det är väldigt enkelt att ta sticklingar på pelargoner. Så att det är väldigt lätt att föröka om man har många fina. Så här har jag satt allihopa här bara för att jag ska få fylla ut en kruka som jag hade här. Det är väldigt fina sorter allihopa. Sen har vi några stora här, lite staketpelargoner och lite större sorter. Det här är en platinum, de har görfina blad har de. Du får liksom så här jättefina blomklasar, nästan som stjärnor på bladen. Den är en av mina favoriter bland de stora pelargonerna. Och här har vi lite en annan med lite andra blad. Alltså det finns så många olika, det är så himla kul att samla på. Och mitt i alla pelargoner så har vi en liten Dragon Wing Begonia här såklart. Och den här jag trodde den dog i våras när jag ställde ut den. För jag hade lite för bråttom ut i våras att ställa ut alla våra blommor. Så jag trodde den dog. Men den tyckte det var väldigt trevligt tydligen. Så att den är väldigt fin just nu. Det kan jag rekommendera. Den tål allting. Jag glömmer vattna den. Jag glömde den i solen. Jag tror jag glömt den i allt. Jag glömde vattna den innan jag hade den inne i vintras. Men den tog sig ändå. Och här har vi lite fler sorter i vårt väldigt stökiga uterum just nu. Här har vi de sorterna som är lite mer känsliga för solen. De har jag ställt här under. Då är oftast de bladen som är lite varierade. Så här, de kan vara lite mer känsliga mot solen. Men det finns som sagt otroligt mycket olika pelargoner. Och det är så himla roligt. Så kommer du in i den världen med pelargoner. Det ska vara mycket till om du inte blir fast i dem. För det har jag blivit. Tyvärr. Men det är väldigt kul. Det är inte så dyrt menar jag. Eller ja, det beror på hur många man skaffar. Men nu ska vi ta och kolla en liten uppdatering på vårt största projekt någonsin. Och det är lilla Grekland. Så nu tar vi och vandrar neråt och kollar lite. Och det är en pool kan jag avslöja att den är med. Så stanna kvar så går vi ner. Hej! Kommer du? Hej! Hej! Här bakom mig här har vi lilla Grekland. Och det är mitt i projektet så vi är faktiskt inte riktigt färdiga. Men jag målade det sista idag. Så jag tänkte att vi ska ta och gå upp och visa. Men vi har inte gjort färdigt trappan riktigt. Så att den får ni blunda för. Och vi ger bara en liten sneaky peek nu. För det kommer komma en video längre fram om hela alltet. Men vi kan avslöja så här mycket. Vi kan se att det är en upphöjd pool. Med turkost vatten. Och det är vitputsade väggar. Med takpannor uppe. Så allt som det ska göra för att det ska kännas som att man är i Grekland. Och när det är mörkt så känns det faktiskt som Grekland. Tror det eller ej, men det gör det faktiskt. När det är upplyst här med våran slinga. Och våran pergola här, den är så fin.
Och den är ganska stor faktiskt och hög. Här är det ett blåregn som vi har i hörnet här borta. Som tanken är att det ska täcka hela pergolan här. Så att det ska hänga ner de här blåa klasarna, ni vet när de blommar, de är ju otroligt fina. Och här bakom, som ni kan se här, vi kan ta och gå upp och kolla alldeles strax, men här uppe är en terrass där vi kommer ha långbord med en jättestor pergola här över som vi håller på att bygga just nu, så den är inte färdig riktigt än. Och så kommer det vara ett utekök i bakgrunden här borta. Vi kan gå förbi lite så hastigt och bara titta lite, för som sagt det är inte färdigt än. Och här ska det ju faktiskt vara en trappa, tro det eller ej. Men det är nästan att jag varit nära på att sätta mig ner några gånger. Och här, som ni ser, har vi börjat att sätta stolparna och de yttersta reglarna. Så det ska ju vara reglar över här också, hela vägen bort. Och här borta ska det vara ett utekök med grillplats, bänkskiva och här. Nästa vecka så får ni inte missa nästa veckas video, för då så kommer jag och Mikael att visa en video där vi gör den här horn här som är av hypertufa. Så ni får absolut inte missa nästa veckas avsnitt. Om ni gillar den här videon så är jag helt säker på att ni kommer att gilla den videon. Så ta och titta på den direkt efter. Tack för att ni tittar på Inspirationsfamiljen och ha en fortsatt fin dag. Hejdå!